Jag tänkte sjunga en visa av Evert Taube. Ja, så säger de allihop. Den här visan vet inte Evert Taube om att han skrev. Men den som han vet om att han skrev och som inspirerade till den här visan, den skrev han själv. Vi mötte ett skepp och vi sjönk så alla dog, och jag drunknade men tog mig upp igen. Och jag simmade till Singapore, och där på torget stod Sveriges konsul, kapten Adelborg, min vän. Han tog upp en batong och slog ner mig så det small, och sen satt jag hos pirater ut i pant. Men jag gifte mig med dottern till en stins från Senegal, som var son till en förmögen elefant. Och sen for vi på smekmånad till Afghanistan, och där köpte jag en apa på auktion, som åt upp min söta fru, för hon såg ut som en banan. Men då sköt jag apan med en brukspatron. Och sen tog jag en steamer och mönstrade på däck, men den sjönk så att jag drunknade igen. Jag fick simma under vattnet 4 veckor i ett streck, och som ni ser så har jag inte torkat än. Evert Taube, fantastisk man. Han skrev visor om allt han såg. När han vaknade på morgonen och gick upp ur sängen och satte sig vid frukostbordet, så gjorde han en visa om det. Vals ombord. Frukosten är klar, jösses kors i all sin dar. Det ska smaka så bra, vad mycket vi har. Först en tallrik gröt med sylt så den blir söt, och med mjölk så den blir lite blöt. Solen har gått upp, jag slår kaffe i min kopp. Det gör gott för humöret och min gamla kropp. Smörgås med sill och ägg och lite dill, och en klar liten jävel där till. Hej frugan lilla, titta bara på vårt underbara frukostbord. Vilken smörgås, vilka ägg, min morgon, min lycka är gjord. Jösses vad gott det smakar, jag ska ha en likadan som den jag har. Men då byter jag nog kanske sillsvansen emot lite kaviar. Det är dags för ett glas särskilt fin, pressad juice som vi pressat av färsk apelsin. Några prinskorvar känns alltid rätt, och en rikande färsk omelett. Nej, det finns ingen botten i mig. Jag tar rågbröd från Danmark och leverpastej, lite bacon och gurka och salt, och en pilsner som stått lagom kallt. Oj, jösses vad det smakar bra. När jag äter min frukost med dig. Hej frugan lilla, tänk i alla fall vad man kan ordna till det bra. Vilken morgon, vilken härlig frukost vi har, du och jag. Jösses, nu vill jag inte vara någon annanstans på denna jord. Jag vill bara sitta hem med dig och vår vals och vårt frukostbord. Evert Taube, som sagt, fantastisk man. Men han har ju inte skrivit alla visor som finns. Finns det några visor som inte Evert Taube har skrivit? Och här är en av dem. Den heter Folkdans och science fiction. Ja. Mera folkdans i science fiction, så inte framtiden blir så hård. Mera hemslöjd i science fiction, och en och annan broderad bord. Mera knätofs i science fiction, så inte framtiden blir så kall. Mera virkat i alla rymdskepp, som en motvikt mot all metall. Stearinljus i science fiction, så inte framtiden blir så mörk. Mera sjöar, röda stugor, och mera flaggstång och mera björk. Mera rotmos i science fiction, så inte framtiden blir så bäsk. Mera pilsner och mera brännvin, och bruna bönor och mera fläsk. Bort med robotar som spottar laser och gammal plåt. Bort med ufosar som mosar, alla de kommer åt.
mera danskar i science fiction, för de är kända för sitt gemyt. Mera vanliga folk och människor, och mindre otur och mera flyt. Mera humor i science fiction, så inte framtiden blir så torr. Mera festliga skämt och vitsar, som en motvikt mot våld och porr. Mera glädje i science fiction, så inte framtiden blir en fjärt och försvinner som i ett gasmoln ur universums enorma skärt. Mer av detta i science fiction, så ska nog framtiden ordna sig. Det är vi många som skriver under. Tack för ordet och tack för mig.